Hej och välkomna. Nu sitter vi här med Sofia som var en av deltagarna i musikslaget. Och vi har några frågor, så vi börjar med första. Hur förbereder du dig inför musikslaget? Det var nog en lite svår fråga. Andra frågan då. Hur gör du din musik? Jag gjorde musiken på ett musikprogram som heter Logic Pro på datan på Grunda Media då, i studion. Är du nervös innan du uppträder? Nej, oftast brukar jag vara redo. Du hade ju väldigt mycket energi på scenen. Vart får du all energi ifrån? Jag får typ all energi för att jag rör på mig typ hela tiden, tränar mycket och dansar mycket hemma och så. Du fick ett pris, kan du berätta om det? För årets bästa dansare. Hur ser framtiden ut för dig med musiken? Det är att det är det bästa som har hänt och att jag vill att fortsätta med det typ hela livet. Kommer vi se det fler gånger i musikslaget, tror du? Ja, det hade varit kul, ja, och att fortsätta med det. Tror du att du är årets wildcard i musikslaget? Ja, jag är inte säker, men jag hoppas det. I alla fall. Har du något förslag eller tips som du skulle säga till någon som vill hålla på med musik som inte vågar träda fram? Har du något tips till dem? Ja, man kan ju prata lite om det och till förslag vad man kan göra och så. Så att de får något intresse för det. Om man vill typ börja med musik eller någonting, jobba. Ja. Ja, vilka är dina influenser? Då är det Miss Alex och Jocke och Jonna. Var får du inspiration till musiken från? Då är det Miss Li, till exempel. Jag får typ idéer från artister och så. Och från jobbet. Vad tycker du är svårast att med musiken, är det att skriva text eller att lägga musik på texten? Då hade det nog varit musiken faktiskt. Hur många låtar har du skrivit? Det är rätt så många, så jag kan inte typ säga totalt, men kanske runt 15 eller någonting, 20. Ja, det är väldigt många låtar. Ja. Tror du att du kommer... Finns de på din YouTube-kanal att lyssna på? Ja, vissa har jag lagt ut i alla fall. Men det är ingen... Då är det bara typ jag som sjunger då, fast då är det ju inte musiken till. Så du kör liksom bara sång och ingen... playback-musik? Ja, ungefär. Ja. Men det var de frågorna jag hade. Så tack. Ja.